Hej, jag heter Ann-Sofie och idag så tänkte jag att vi skulle yoga tillsammans. Och när vi gör det, då kommer jag att berätta en saga för dig. Och så kommer vi att göra lite olika rörelser tillsammans i den här sagan. Och idag, då ska vi åka till en bondgård och träffa en massa olika djur. Men innan vi gör det så tänkte jag att vi ska lägga oss ner i våra sängar och låtsas att det är morgon och vi har inte vaknat än. Så vi lägger oss ner. Vad skönt. Och vi kan lägga händerna på våra magar. Och sova. Kanske du känner hur magen rör sig. Och ner. Magen åker upp när du andas in. Och ner när du andas ut. Och nu är det dags att vakna. Så vi sträcker på oss och vi blir jättelånga. Åh, vi sträcker armarna ut och tårna. Åh, vi blir jättelånga. Och så sträcker vi armarna och benen upp emot taket. Åh, skönt. Nu är vi helt vakna. Och nu ska vi ta och cykla till bondgården. Så vi ligger kvar så här och så tar vi och börjar cykla. Och vi cyklar och cyklar och plötsligt så kommer det en uppförsbacke och då blir det jättetungt. Och sen kommer det en nedförsbacke och då går det så fort. Och så trampar vi lite vanligt och nu är vi framme vid bondgården. Nu ska vi se om vi träffar på några djur. Så vi börjar med att gå omkring lite grann här. Får vi se om vi träffar på någon? Kanske. Ja, men titta. Här är ju en liten hund. Och hunden, den ser ut så här. Får vi stå så här på alla fyra. Och så sätter vi ner tårna i mattan. Och sen så lyfter vi rumpan upp emot taket. Och så blir vi små hundar. Och den här hunden, den är jätteledsen. Den är ju jätteledsen. Den bara... Huvudet hänger. Och den suckar. Och vi undrar, vad är det som står på? Och hunden, den säger att den har jobbat jättemycket på gården i flera månader. Och det är ingen som har sagt tack och ingen som har ens märkt att den har jobbat. Men vi vet hur man får en hund glad igen. Så vi sätter oss så här på knäna och så börjar vi klappa hunden. Vi klappar den och lite så här. Vad skönt. Vi klappar överallt på magen och på ryggen och på rumpan. Och kanske i ansiktet. Och här på huvudet. Och kanske klia lite bakom öronen. Vad skönt. Det där var precis vad hunden behövde. Och nu blir han så pigg och glad. Så han sträcker på sig så här. Och börja vifta med svansen. Vet ni vad han gör mer? Han kanske lyfter på ett ben och kissar. Härligt. Vet ni, borta i skuggan ser jag att det står någon och gömmer sig. Och det står någon så här och skakar. Det är en häst. Och vi frågar hästen, vad är det som står på? Och hästen svarar att hon fryser
för det är så kallt. Och sen är hon också rädd för mörkret. Men vi vet hur man fixar sol. Så vi ställer oss upp. Och så tar vi våra armar och sträcker dem upp emot himlen. Och så tar vi ner lite sol till marken. Så, och vi sträcker upp en gång till, ända upp till solen. Och plockar ner lite sol. Vi gör det en gång till. Ända upp. Och vi plockar ner sol. Och nu känner vi efter här nere. Det har blivit alldeles varmt. Och nu blir hästen varm och glad. Och då ställer den sig så här. Och så bara hoppar den för den är så glad. Woho! Jeho! Jeho! Oh! Oj. Nu blir jag alldeles trött. Men vi får gå vidare på gården. Och plötsligt så ser vi en liten, liten kanin som kommer skuttande fram till oss så här. Skutt, skutt, skutt. Men hör ni, det hörs ett jättekonstigt brummande ljud. Brum. Men inte brummar väl kaniner? Va? Nej. Men det hörs ett brummande ljud. Så vi frågar kaninen, vad är det som står på? Och då säger kaninen, jag är så hungrig. Jag har inte fått något gott att äta på flera dagar. Jag är så himla sugen på morötter. Aha, vi vet var det finns morötter. I ett morotsland som vi gick förbi för en stund sedan. Så vi ställer oss bredbent så här i morotslandet. Och så ska vi plocka morötter här nere. Så vi böjer oss ner och drar upp en morot. Och vi böjer oss ner och drar upp en morot till. Vi tar en till. Och upp med en till morot. Och sen får kaninen sätta sig och sniffa på moroten. Och när han gör det så ser den ut så här. Då andas den genom näsan så här. Åh, det luktar så gott. Tack så mycket, säger kaninen. Åh, vet ni? Nu ser jag att det kommer en katt. Och katten, den ser ut så här. Vi står på alla fyra. Och den här katten, den ser väldigt arg ut. Sur. Hon kommer och smyger fram och så fräser hon och skjuter rygg så här. Hon ser inte alls glad ut. Så vi frågar, vad är det som står på? Och katten, hon svarar att hon känner sig så ensam. Det är ingen som har gosat med henne på jättelänge. Men vi vet hur man gosar med en katt, eller hur? Så vi sätter oss så här igen och så gosar vi med katten. Vi stryker överallt och kliar under hakan. Och gosar. Och då börjar katten spinna. Prr, prr. Och gör så här. Prr, prr, prr. Nu hör jag någonting. Det är någon som gråter. Vi ser att det är en liten gris som sitter och snyftar i leran. Och stora tårar rinner ner för kinderna. Så vi frågar grisen, vad är det som står på? Och då berättar grisen att det var några som gick förbi och skrattade åt henne. Hon kallade henne för lortgris. Och då blev hon jätteledsen. Det förstår vi. Men då berättar vi en liten hemlis för grisen. För det är faktiskt så här. Att alla
vill egentligen vara lortgrisar. Till och med vuxna vill vara lortgrisar ibland. De bara vågar inte erkänna det. Så vi säger till grisen att nu ska vi bli lortgrisar också. Så att hon slipper vara ensam. Så vi lägger oss ner så här med fötterna upp. Och så kan vi hålla i fötterna. Och sen så gungar vi lite fram och tillbaka. Så vi gungar in massor med lera på ryggen. Blir ni leriga? Vi sätter oss upp och tittar. Lera, ja. Lera, ja. Fast det är inte tillräckligt. Vi får gunga in lite till. Vi gungar in lite lera. Ja, nu ska jag kolla. Massor med lera på ryggen. Perfekt. Nu är vi också lortgrisar. Och grisen blir så glad för att han slipper vara ensam. Nu hör jag att det är någonting som låter borta vid stenarna. Det är någon som väser. Så vi går dit och tittar. Och då ser vi att det är en orm som ligger där och slingrar sig. Den slingrar sig massor fram och tillbaka så här. Åh, den slår nästan knut på sig själv. Åh! Och den ser inte ut att må bra. Så vi frågar, hur står det till? Vad är det som har hänt? Och då svarar ormen att jag är så stressad. Det finns så himla mycket saker som jag måste göra och hinna med. Och jag är trött och yr och jag mår inget bra. Och mitt hjärta slår jättesnabbt och så tycker jag att det är jobbigt att andas. Jag får liksom ingen luft tycker jag. Så vi vet hur man ska göra. Vi lär ormen en andningsövning som man kan göra när man känner sig ledsen eller stressad. Så vi kan sätta oss med raka ryggar. Vi säger åt ormen att den ska andas in genom näsan och ut genom munnen. Ormandning. Vi andas in genom näsan och ut genom munnen. In genom näsan och ut genom munnen. Och nu börjar ormen se glad ut. Vi ser hur han blir alldeles mjuk i kroppen. Och sen säger han, tack. Tack för att du lärde mig att andas rätt. Nu ska jag ta det lugnt resten av dagen. Då frågar vi om vi kanske kan få stanna kvar och vila vi också. För nu känns det som om vi behöver lägga oss ner en stund. Och det får vi, säger ormen. Det är bara mysigt med lite sällskap, säger ormen. Så vi lägger oss ner på ett sätt som känns skönt. Kanske ligger vi på rygg. Med händerna vid sidorna. Och kanske vill du blunda eller lägga en liten kudde över ögonen. Jag kommer att resa mig upp nu för att jag ska berätta lite för dig. Men om du ligger kvar och kanske blundar och bara vilar. Ormen vilar också. Och nu tar vi ett jättedjupt andetag. Vi andas in massor med luft i våra näsor så att hela magen blir fylld med luft. Så vi andas in. Och ut. En gång till. Andas in. Och ut. Och nu kan du ligga där och bara känna hur du blir mer och mer avslappnad. Dina armar blir alldeles tunga och avslappnade. Och dina ben och fötter. Din mage slappnar av och din bröstkorg. Ryggen slappnar av och blir alldeles tung ner i mattan. Halsen, munnen och ögonen. Pannan slappnar av och nacken.
Huvudet ligger tungt och skönt mot mattan. Hela kroppen slappnar av. Och du tänker på hur fint det kändes att hjälpa alla djuren idag. Man mår ju extra bra när man kan hjälpa andra att må bra. Och du känner dig stolt och glad för du vet att du har hjälpt alla djuren. Vissa dagar vaknar man och mår bättre än andra dagar. Man känner sig stark och glad. Man känner redan innan man öppnat ögonen att det kommer att bli en riktigt bra dag. Och det är sådana dagar man också kan hjälpa andra. Och nu kan du försiktigt börja röra lite på dig. Och när du känner att det känns okej, då kommer du upp och sätter dig. Du kan gärna fortsätta blunda om det känns okej. Och vi kan sätta ihop våra händer. Och så gnuggar vi dem så här så att de blir alldeles varma. Och sen kan vi sätta tummarna in här mot bröstkorgen. Och bara sitta alldeles stilla. Kan du känna ditt hjärta slå där inne? Jag kan känna mitt. Och nu vill jag att du tackar dig själv så jättemycket för att du har varit med mig och yogat idag. Och jag tackar så jättemycket för att du ville vara med. Och när man har yogat, då brukar man, när man säger tack, så brukar man säga namaste. Tack så jättemycket. Kanske vi ses en annan gång. Hej!